Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni ser i solen här, så ljuset är kanske lite off. Jag kan inte göra någonting åt det tyvärr. Om jag drar för gardinerna så blir min hund vansinnig för att han ligger och solar. Idag ska vi öppna årets första beauty box ifrån Look Fantastic. Jag vet faktiskt inte riktigt varför den här är sen eller om det hände något förra månaden. Alltså det är väldigt oklart. Jag har inte fått någon tidigare år. Det här är den första. Och som ni vet är jag något av en ambassadör för Look Fantastic här i Sverige. Så jag får betalt för att göra den här videon. Så den här videon är alltså i betalt samarbete med Look Fantastic. Men som ni också vet så ändrar det aldrig min åsikt. Låt oss öppna den här beautyboxen. Jag älskar att öppna boxar och jag får ofta frågor vilken som är min favorit. Och jag tror vid det här laget att ni vet att det är Look Fantastic. Det här är alltså The Beauty Box Edit 01. Så att det är den första. Så jag vet inte om den är sen eller om, alltså förstår ni, jag vet inte varför den inte har kommit tidigare, men det är i alla fall nummer 01. Jag läser som vanligt inte insidan utav de här för att jag vill be surprised. Den är, låt oss se. Jag måste få bort klisterlappet. Det första som jag får i lilla boxen, är ifrån märket So Echo. Gud vad ljust det blev här inne nu. Ni kommer inte se ett skit när det är så här mycket sol, vända. Är det här bättre? Det är oklart, men vi kör på det här ljuset hörni. Det här är So Echo Complexion Sponge. Och det här är alltså ifrån märket So Echo som är ett ekomärke givetvis. Deras lilla svamp. Jag har testat en sån här tidigare. Den här känns dock väldigt mörk, eller mjuk. Mörk, okej, det går bra nu. Det här är alltså en svamp. Jag har testat en svamp från det här märket innan, men den här känns inte alls lika mjuk och så. Eller den här känns mycket mjukare än den jag har testat. Så den här får vi definitivt testa. Jag älskar svampar. Alltså jag har så mycket svampar, jag tycker att det är en fenomenal sminkprodukt. Så we will try this. Sedan är det från Dr. Botanicals har vi fått deras cleansing bar med avokado och cucumber. Cleansing bar till vad? Shower? Lather up in the bath and shower, or shower. Okej, okay, så den kommer bara en liten kartong och sen kommer den ut som en hård bar. Åh, oh, gud vad gott den här luktar, den luktar superfräscht. Inte alls tungt, dock inte så mycket avokado och cucumber. Men det kanske blir, jo kanske. Mm, den här luktar i alla fall jättegott, den här kommer jag direkt lägga. Jag tror faktiskt att den kommer få vara med mitt handfat, för vi använder faktiskt väldigt ofta hårda tvålar. Just nu har jag en igång ifrån Lush, men det här är så nice. Det står att den är cruelty free vegan, natural world, den är vegan friendly. Supertrevligt, jag älskar hårda tvålar och den här luktade jättegott och jättefräscht. Så, svamp och tvål. Åh, vilken bra dag. Sen är det en sheetmask tror jag. Åh! Ah, ifrån Starskin har vi fått deras Nourishing Double Layer Hand Mask. Så det här är en sån här mask. Nu vet inte jag alls hur ljuset är här inne, förlåt. Det här är alltså en mask som, alltså som en sheetmask för händerna, som man sitter med händerna på. Och vi är väl allihopa extremt torra så här års, tänker jag, speciellt på händerna och så. Så jättespännande. Det står contains one full bottle of formula. Holy shit. Hollywood hand model. Den här ska jag testa ikväll. Jag måste. Så roligt! I love it! Sedan har vi fått ifrån Grow Gorgeous deras Balance Shine Enhancing Overnight Mask. Jag har testat, jag måste nog plombera av den här och dofta känner jag. Jag har testat väldigt mycket ifrån Grow Gorgeous, inte allt men mycket. Och de har väldigt härliga produkter tycker jag. Grow Gorgeous ägs ju också utav The Hut Group som äger Look Fantastic och Glossybox etc. Så jättekul verkligen. Jag gillar också när man får just hårmasker och inte typ shampoon eller balsam eller så. För att jag tror att hårmasker kan vi fler av oss använda liksom. Så jättekul! Overnight mask. Och det sista tror jag, nej det är två saker kvar. Oh! Det näst sista är ifrån Sleek och det är deras Matte Me Ultra Smooth Lip Cream. Och det här är ifrån Frenchy, nej French Fancy. Och älskar de flytande läppstiften ifrån Sleek. Jag tror inte att jag har testat den här färgen igen. Jag slängde ut några av de här när jag rensade smink sist och det är inte för att jag inte tycker om dem utan det är för att jag, de helt enkelt var gamla. Så kul ändå med två sminkprodukter om man ska säga i den här boxen. Fin färg också tror jag. Jag tror att jag skulle tycka om den här. Det beror lite på hur mörk den skulle vara tror jag på läpparna när den torkar ner. Men jättefin, jag tycker om den. Kul med full size också. Och så det sista då som är i boxen tror jag, ja. Det är ifrån SVR så har vi fått deras Intense Moisturizing Cream och det här är en 40 ml, så en fullstorlek helt enkelt.
Och det här är alltså en återfuktande kräm. Det står, nu ska vi se här. Engelska. Normal to combination sensitive skin. Apply to the face and neck morning and or evening. Excellent makeup base. Jag tänker att det här är kanske lite lättare då. Återfuktande kräm som sitter fint under smink och sådär. Det står ju att den ska göra det, så den gör väl det. Spännande. Jag får helt enkelt läsa på lite mer om det, skulle jag säga. Men jag tycker om det. Kul med lite hudvård tycker jag. SVR Laboratory Dermatologic. Jag vet inte om jag har testat någonting från det här märket innan. Kanske är det, kanske inte. För det första, boxen i sig, alltså själva utseendemässigt, superfin. Älskar en ljus lila, alltså jag ska bara, förlåt för prasslet, jag ska bara slänga i det här igen. Super, superfin box. I really love it. Jag vet att ni är många som sparar boxarna. Kul blandning utav grejer. Vi har lite hudvård. Vi har den här handmasken, hårmasken, tvålen, blending sponge och liquid lipsticker. Det här måste vara en av de bästa blandningarna på väldigt, väldigt länge. Älskar handmasken. Kommer direkt lägga in tvålen på badrummet. Svampen får vi testa, liquid lipstick. Så himla roligt verkligen. Så jag tyckte att det här var en jättetrevlig box och en bra start på det här året. Så jag vet inte om ni får en till Look Fantastic box very soon, perhaps. Vi får se. Glöm inte bort att lämna en liten kommentar vad du tycker om boxen och om du har den etc. Och prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Ha en jättefin dag och sen så syns vi igen i min nästa video.